Moderatledaren Ulf Kristerssons samtal med Sverigedemokraterna har normaliserat dem, och nu är slutet nära. I alla fall av de politiska och mediala reaktionerna att döma. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och folkbildare. Frågan om Sverigedemokraternas människo- och demokratisyn debatteras ständigt. Många lyfter partiets historiska kopplingar till nynazism medan andra menar att partiet har förändrats. Denna video handlar inte om detta. Den handlar om hur Sverige reagerar på en förändrad maktbalans och vad konsekvenserna av dessa reaktioner kan tänkas bli. Om du gillar mina videos så föreslår jag att du följer länken här ovanför och börjar prenumerera även på min nystartade engelskspråkiga kanal där det inom kort kommer att börja hända kul grejer. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du frivilligt stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Utan ert fortsatt generösa stöd skulle inte denna libertarianska kanal vara möjlig. Glöm inte heller att prenumerera här nedanför om du inte redan har gjort det. Jag publicerar nämligen nytt videomaterial varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om politik, propaganda och paradigmskiften. Häng med! Det sociologiska begreppet norm beskriver allmänt delade men ofta underförstådda regler och förväntningar på beteende som gäller i sociala grupper och samhällen. Enklare formulerat: “This is how we do things around here”. Begreppet normalisering beskriver utvecklingen mot bred acceptans av fenomen som tidigare varit perifera eller oacceptabla. Ett exempel på normalisering är hur synen på homosexualitet förändrades i Sverige från att så sent som 1979 har varit klassat som psykisk sjukdom till att under 1990- och 00-talet bli en brett accepterad kultur och livsstil. Normaliseringens motsats kan sägas utgöras av den så kallade normkritiken, vilken har som anspråk att utifrån ett maktperspektiv bekämpa oönskade normer. Olika former av normkritik har alltid förekommit naturligt i samspelet mellan människor, men den moderna och politiserade normkritiken har med rötterna i marxistiskt och socialistiskt tankegods en uttalad ambition att genom socialt ingenjörskap i grunden förändra kulturen och människan. En norm kan enligt denna modell bedömas vara önskvärd om den bedöms stötta en underordnad grupp i samhället, men kan samtidigt vara oönskad och i behov av normkritik om den uttrycks av en grupp människor som bedöms vara överordnade. Det är däremot svårt att göra saker onormala när de ideal man förfäktar går stick i stäv med stora delar av befolkningens värden. En betydande del av den maktanalytiska kritiken röjer ett illa dolt klassförakt där fiendebilden utgörs av en obildad vit medelklassman som gillar kött, öl och och inte skäms för att flyga till Thailand på semester. Det är en tveksam strategi att som krympande minoritet på detta sätt upprätthålla en mästrande moralisk konflikt med majoritetsbefolkningen. Detta slutar i allmänhet med att majoritetsbefolkningen helt enkelt tröttnar och i kraft av sitt stora antal trycker tillbaka både rättfärdiga och orättfärdiga normkritiker med en enda stor flintastegslavett. Vi ser just nu resultatet av denna konflikt spelas upp på det internationella planet. Donald Trump vann Amerika inte trots sin burdusa framtoning utan på grund av den. En bred amerikansk medelklass som tröttnat på mästrande storstadspolitiker med illa dolt förakt för deras egen sort visade den moraliskt överlägsna Hillary Clinton dörren med hälsningen “Tack, men nej tack. Vi tar killen som sa “Grab him by the pussy. Han är en av oss.” I'm automatically attracted to beautiful. I just start kissing them. It's like a magnet. I England utspelar sig nu motsvarande utveckling. Labourpartiet belöder arbetarväljare till konservativa Tories på grund av att Labours partiledare Jeremy Corbyn vill stoppa Brexit. Arbetarklassen röstar alltså aktivt mot den socialistiska Corbyn, vilken av vänsterintelligentian framhålls som arbetarklassens försvarare mot den nyliberala världsordningen. För maktanalytiker och identitetspolitiker framstår denna utveckling obegriplig och skrämmande. Men den folkliga reaktionen står i direkt inverterad proportion
till deras eget agerande. Den är ett rungande underkännande av det sociala ingenjörskap man försökt påtvinga dem rörande allt från kosthållning till kultursammansättning. I Sverige representeras detta paradigmskifte huvudsakligen av Sverigedemokraternas normalisering. Partiets slutliga rörelse in mot landets politiska centrum cementerades häromveckan i och med att Moderaternas partiledare Ulf Kristersson hade ett närmast normalt samtal med den sverigedemokratiska partiledaren Jimmie Åkesson. Det var ett bra samtal tycker jag. Allvarligt, eftertänksamt samtal. Det var ganska normalt och likt alla andra samtal jag har i Sveriges riksdag. Reaktionerna på detta var förutsägbara både till innehåll och magnitud eftersom denna händelse representerade den första konkreta kollisionen mellan svenska makttektoniska plattor. Högerns polemiker har sedan urminnes tider uppmålat en karikatyr av en naiv halvtotalitär vänster som huvudfiende, medan vänstern framhållit en hänsynslös kapitalistisk plutokrati som motbild. Få är däremot benägna att betrakta båda dessa poler som delar av samma maktpolitiska fundament i gemensamt försvar av ett socialt och politiskt status quo. Let us join forces. Där den enda fråga som egentligen dryftats har varit proportionerna i den blandekonomiska modellens omfördelningsprocesser. Det är talande att båda dessa flanker inte bara går samman i demokratiförtroendemässigt djupt destruktiva konstruktioner som JÖK-regeringen, utan även att de låter i det närmaste identiska i sin kritik. Plötsligt finner man rabulister, populister och propagandister i vartenda hörn. Upplevelsen av politiskt obegripliga mörkermän och fiender är karaktäristisk för etablissemang som står inför främmande och ovälkomna samhällsomvälvningar. You're not welcome here. Skildringarna av den franska aristokratins sista dagar innan revolutionen är en god illustration av detta fenomen, där man uttryckte en kombination av förfäran och oförståelse inför de obildade folkhopar som gradvis började ignorera både respekt mot överheten och de feodala strukturer den gudsgivna monarkin föreskrev. En annan parallell står att finna i de 2 sista åren av tsar Nikolaj IIs underrättelserapporter, vilka i allt högre grad ondgjorde sig över en tilltagande mängd gaphalsar och demagoger som helt öppet tog sig allt högre ton på gator och torg. Man inskärpte olämpligheten i detta oförståndiga och oansvariga beteende, men saknade helt redskap för att tolka de krafter som var i rörelse runt tsardömets sista dagar. Det förekom ingen kunskap om vad dessa så kallade populister egentligen ville åstadkomma. Det var ointressant. Det faktum att de representerade ett hot mot den etablerade maktordningens status quo gjorde dem i sig till fiender. Eftersom man inte förstod att opinionen redan hade vänt mot dem själva, så stärkte etablissemanget istället sina motståndare med varje nytt fördömande. Låt oss med detta i åtanke nu studera hur kritiken mot Kristerssons samtal med Åkesson formuleras. Först med kulturminister Amanda Linds ord. Det är dags att sluta förvånas över vad Moderaterna är beredda att göra för makten. De förblir ett gammalt högerparti som den här veckan har valt sina egna opinionssiffror före minoriteters, kvinnors och hbtq-personers rättigheter. I denna paragraf finner vi 2 bärande nyckelbilder: farlig makthunger samt en anklagelse om att man kommer att skada grupper som försvarats genom maktanalysen. Mottagaren förväntas acceptera detta påstående utan konkretioner eller vidare förklaringar. Att Heddy Frid idag ska behöva påminna Ulf Kristersson om hur det gick för Tyskland när man började samarbeta med auktoritära partier blir det slutgiltiga beviset på att de sista smulorna av anständighet som fanns kvar har lämnat Moderaterna. Här utnyttjar man en förintelseöverlevare för att överföra skulden från andra världskriget fasor till sin meningsmotståndare, utan att närmare behöva redogöra för på vilket sätt Ulf Kristersson kan tänkas göra Sverige till ett nytt tredje rike. Med denna halmgubbe som utgångspunkt går Lind vidare med en attack på sin motståndares moral. Anständigheten har helt lämnat dem. Den regeringen som jag är väldigt stolt att representera bildades just på grund av detta, för att välja en annan väg än så många av våra grannländer. Att visa
att här i Sverige står vi upp för människovärdet och demokratin in i det sista. Lind inleder här med att upphöja den egna politiken över våra grannländer, trots att Sveriges linje bevisligen faktiskt fört med sig fler problem än vad grannländerna har. Stycket avslutas med en fatalistisk och ödesmättad insikt om att slutet på något sätt faktiskt närmar sig. Centerpartiet och Liberalerna gjorde något historiskt och hedervärt när de valde den här vägen. Det smärtar mig att antalet partier som står upp för demokratins grundbultar blir allt färre. Här upplyfts alltså de medverkande maktpartierna som dygdiga, medan oppositionen associeras med att svika själva demokratins grundbultar. Det går att säga mycket om Linds anförande, men den tjänstgör i detta sammanhang som en illustration av hur en hotad maktstruktur resonerar och uttrycker sig. Aftonbladets politiske chefredaktör Anders Lindberg uttryckte sig mer lakoniskt. Så anlände Moderaterna till slutstationen. Det samarbete med Sverigedemokraterna som Ulf Kristersson hela tiden sagt varit otänkbart är nu ett faktum. Förintelseöverlevaren Hedi Fried är besviken. Och nio, slutstationen är, som den franske författaren Jean-Pierre Chavas dramatiskt uttryckte det, la mort et la terminus. Lindberg frammanar, helt utan förklaringar, ett slutgiltigt tillstånd av kollaps och förintelse. Detta eftersom orden huvudsakligen gäller den paradigm han själv tillhör. Närmast pliktskyldigt hakar man även här på den tilltänkta skulden gentemot förintelseöverlevanden Hedi Fried. Också här helt utan preciseringar. Dagens nyheter går i sedvanlig ordning in med det tyngsta artilleriet, med en ordmassa som parar en hagiografi över Hedi Fried med en Zola-doftande syndaåklagelse riktad mot tidningens meningsmotståndare. Och nio förekommer inga preciseringar av kritiken, vilken istället hålls abstrakt, subjektiv och på det moraliska planet. Författaren, rabbinen och forskaren Dan Korn sammanfattade sin hållning med orden: detta skamlösa utnyttjande av förintelsens offer för att man inte förmår föra en politik själv andas så tydligt desperation. Det är rimligt att förvänta sig allt mer högljudd kritik i paritet med att ett nytt regeringsalternativ växer fram. Den sittande regeringens överordnade prioritet har varit just att isolera Sverigedemokraterna, och man måste därför framhäva detta som allt viktigare. The only thing that matters. Risken är överhängande att den redan tillspetsade brunhetsretoriken blir än mer aggressiv, vulgariserad och känslostyrd ju närmare man kommer valet 2022. För kritiken som framförs är inte rationell. Den är just emotionell och förankrad i en paradigm som nu knakar betänkligt i fogarna. Den maktpolitiska utmaning Sverige står inför är reell, men den har inte med risken att Ulf Kristersson och Jimmie Åkesson plötsligt återupprättade Tredje riket att göra, utan med hur robusta de svenska demokratiska institutionerna är och vilken kapacitet till omställning de faktiskt förfogar över. Sverige har sedan Axel Oxenstiernas tid åtnjutit en av världens mest välfungerande och effektiva byråkratier, där tjänstemännens yrkesstolthet vilat på att konsekvensneutralt genomföra tekniskt fulländade implementationer av de beslut som fattas på politisk nivå. I samband med det diffusa valresultat som kom 2018 cirkulerade ett upprop på Utrikesdepartementet, vilket signerades av 261 tjänstemän som krävde att deras värdegrund inte skulle urholkas av ett eventuellt kommande regeringsunderlag. Utspelet var riktat mot en regering man fruktade skulle acceptera passivt stöd av Sverigedemokraterna. Hur kommer Sveriges myndigheter att reagera på en demokratiskt vald regering där Sverigedemokraterna ingår? Eller en regering där Jimmie Åkesson rent av är statsminister? Kommer den polariserande och avhumaniserade ton som har använts mot Sverigedemokraterna under ett decenniums tid att leda till tjänstemannauppror, där myndigheter på olika sätt direkt och indirekt kommer att försöka motarbeta och försvåra genomförandet av den politik regeringen beslutar om? If I refuse. Det är lätt att föreställa sig den hätskt moraliserande retorik som under lång tid dominerat det politiska samtalet efter en maktförlust flyttas över till en institutionell och byråkratisk motståndskamp. Går det att överbrygga
den moraliska polariseringen och vidmakthålla de målstyrda myndigheternas demokratiska autonomi, eller trumfar värdegrunden nu demokratin? Bidra inte till mer polarisering, acceptera inte känsloargument, försök inte baktala eller sabotera för din meningsmotståndare. Konsekvenserna av att göra detta blir en demokratisk förlust, oavsett om man gör det för att bekämpa sverigedemokrater eller identitetspolitiker. Tycker du att demokratins institutioner som helhet bör överordnas både godtyckliga normer och olika värdegrunder? I så fall så tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal. Jag heter Henrik Jönsson och jag tror på ett pragmatiskt och sansat samtal i högre grad än på känslosvall. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.